Ja, nu ska det handla om SAS-strejken som går in på sin fjärde dag. Över 1200 avgångar ställs in och 110 000 resenärer drabbas. Pilotfacket måste ta ansvar, säger arbetsgivarna som menar att det här är en lyxstrejk. Piloterna har förstås en helt annan bild. Vi ska prata med både pilotfacket och med SAS kundtjänst om vilken hjälp man kan få. Ja, och vi har med oss SAS presschef Freja Anna Mats på FaceTime nu. God morgon och välkommen till oss. Ja du, många av era strandade resenärer är ju lite förbaskade. De får ingen kontakt med kundtjänst. Vilken hjälp kan man räkna med att få utav er i en sån här situation? Ja, alltså det är ju fullständigt bedrövligt att vi nu har många passagerare som drabbas av den här pågående pilotstrejken. Och jag har full förståelse för att våra kunder känner frustration. Samtidigt så vi gör ju allt vad vi kan för att hjälpa dem. Dels så försöker vi omboka de passagerare som har resor hos oss till andra flygbolag. Tyvärr är det ju väldigt många så att vi har svårt att få alla ombokade, men vi gör allt vad vi kan. Både vår kundtjänst och även vårt Facebook-team där man också kan få hjälp bemannas dygnet runt. Jag var förbi igår sent på kvällen på kontoret på Frösundavik där vi har massa medarbetare som sitter och hjälper till för att besvara kunderna på Facebook och gör allt vad vi kan för att hjälpa dem. Mitt bästa råd för den som inte kan nå oss, det är ju ändå att gå in på vår hemsida för att ta reda på vad man kan göra, kolla upp om flyget är inställt, se vad som gäller. Det går av och omboka fritt. Vi har släppt på alla reglerna fram till den 5 maj. Har man rätt att fritt avboka sin eller resa mot återbetalning om man känner oro. Vi gör allt vad vi kan, men jag förstår att det är många som är frustrerade. För det här är en helt enkelt bedrövlig situation för väldigt, väldigt många av våra passagerare som nu drabbas av den här pågående pilotstrejken. Mm. Men vad säger ni om själva strejken, att piloterna är ute i strejk? Alltså det är ju fruktansvärt att så här många passagerare inte kan resa vart de ska och när de, eller när de ska, som de har planerat. Det är jätteallvarligt tycker jag. Mm. Ja, tack för att du var med oss Freja. Vi går nu vidare till Wilhelm Tersmeden som är ordförande för Svensk Pilotförening för SAS. Då. Ja, hon säger att det är fruktansvärt här. Det har kallats en lyxstrejk. Ja. Vad säger du om detta? Ja, det är fruktansvärt och framförallt vill jag börja med att beklaga till våra passagerare. Det här är ingenting som vi vill. Vi vill flyga flygplan och vi vill hjälpa våra passagerare. Vi älskar det här flygbolaget och många av oss har jobbat här i hela våra karriärer, hela våra liv. Våra föräldrar har jobbat här och många av våra barn jobbar här i bolaget också. Men det här är en desperat handling. Det här händer när man inte kommer någonstans. Man reser frågor och tar upp saker och ting med företaget gång på gång, år ut och år in. Det här har skett, den här processen har startat för några år sedan. Och till slut så ger vi upp. Vi började diskutera det 11 mars. Med företaget och vi får inga svar på våra frågor. Mm. När vi pratar om hur vår vardag ser ut, vårt liv ser ut, så får vi inga andra svar än att det ska vara så. Vi ska finna oss i det. För att enligt arbetsgivarna då så tjänar ju en pilot över 90 000 kronor i månaden. Kan du förstå att det då sticker i ögonen på till exempel drabbade resenärer nu? Att man kanske har svårt att förstå vad ni strejkar för och att det är en lyxstrejk? Kan vi bara säga det en gång för alla att den siffran dementerar vi. En ingångslön för SAS-pilot är 34 000. Slutlönen är strax över 97 000 kronor. Då har du jobbat i nästan 30 år. Och då är du kapten i tung luftfart och flyger stora flygplan med värden på flera miljarder. Det gäller alltså inte att floreras den här siffran då? Det är bara därför att man önskar att göra en perspektivförskjutning. Alltså. Vilka är man i det här fallet? Det är alltså SAS-ledning tillsammans med Svenskt Näringsliv vill att det här ska handla om lön så folk tycker att vi är oresonliga. Det handlar inte om lön. Så du menar att det är de som sprider falska uppgifter då? Absolut. Det gör man medvetet och det har man gjort varje gång. Och Svenskt Näringsliv har en historia av att gå ut med felaktig fakta. Senast igår läste jag att vi hade krävt 25% i löneökning. Nu har gått ner till 13%. Det är fel. Vi har aldrig gjort det. Svenskt Näringsliv är inte en del av förhandlingarna. Vi förhandlar i Norge, i det norska systemet. Där är tystnadsplikt. Torbjörn Granevärn och Svenskt Näringsliv, de vet inte ens vad som har sagts i förhandlingarna. Så det här gör man bara för att smutskasta piloter och få bort fokus från det som är våra frågor. Och det är att vi är rädda att förlora jobben. Och fjärde SAS-flygplan som flyger idag flygs inte av SAS-piloter. Ni ser fortfarande, fast vi inte flyger, 97% av alla SAS-piloter är med hos oss. I Sverige, där jag representerar
svenska piloter är nästan 100%. Det är 3 personer av 500 som inte är med i facket. Så det är en enorm uppbackning i det här. Vi flyger inte, och ändå går 30% av flygplanen flyger. Mm. Och det är alltså andra piloter än SAS-pilot som flyger. Och det oroar oss. Vi är rädda att bli av med jobben. Men alltså, det florerar ändå uppgifter om 13% i lögnökning. Kan du bekräfta eller dementera det? Ja, jag kan säga att jag får inte uttala mig om förhandlingar i Norge. Det är belagt med sekretess och det är straffrättsligt. Jag kan hamna i fängelse för det. Det upplyser man mig väldigt noga om när jag gick därifrån. För jag satt och förhandlade i Norge. Vi har sagt det, att vi vill ha märket i ett av våra krav. Det har vi i Sverige. Sen har vi identifierat, för vi hjälpte SAS ur kris. Piloter och SAS-ledning, Rickard Gustafsson bland annat, var de enda som gick ner i lön och sänkte sina löner. Vi har backat 30% sedan 2008. Vad är märket som du pratar om? Märket är de här industrimärket 2,3%. Mm. Sen har vi pekat på skillnader mot andra flygbolag och sagt att här är 20 europeiska flygbolag, inklusive Norwegian, Ryanair, EasyJet. Vi ligger näst sist. Kan vi prata om de här skillnaderna? För SAS ledning sänkte sina löner, men 2016 så höjde Rickard Gustafsson sin lön med över 30%. Och Karsten Dilling, SAS styrelseordförande, som nu är ute medialt och säger att alla backar upp det här, att alla är ensamma, att piloterna har fel. Han höjde sina ersättningar alldeles nyligen med 42%. Men nu har ni som sagt tagit till det här kraftfulla vapnet då. Hur länge är ni beredda att strejka? Jag vill att vi ska sluta strejka så snart som möjligt och skriva ett avtal med SAS. Vi står beredda att börja förhandla omedelbart. Men det kräver ju att SAS vill förhandla. SAS kan inte bara sitta och säga nej. Vi står beredda att starta förhandlingarna omedelbart. Men viljan till att få de här frågorna lösta, den är enorm. Jag har jobbat i SAS i 22 år. Jag har aldrig någonsin känt sånt stöd. Vi har genomfört medlemsmöte nu. Alla, tusentals piloter kommer. Och det är en enorm kamratskap i vår grupp, och alla förstår att det här måste vi göra, så annars så har vi ingen framtid i SAS som vi känner till den. Finns det några förhandlingar inbokade som du vet eller kan säga någonting om? Ingenting. Så just ingen nu är det kontakt. Ingenting överhuvudtaget. Så ingen. Det tyder väl på att det kommer fortsätta ett tag till då? Ja, tyvärr. Och det vill vi inte. Vi vill inte att det ska fortsätta. Så vi säger det. Vi står redo att börja förhandla. Jag kan gå och förhandla från studion rakt här nu, men det kräver ju att SAS vill förhandla. Och jag måste också säga det, att jag vill gärna att SAS ledning kommer att ta en dialog med oss. Vi har ingen dialog med SAS ledning på det sättet nu. SAS högsta chefer som är ansvarig för det, utan man sänder fram Svenskt Näringsliv och företräda. Så jag tycker det är fegt. Jag tycker det är riktigt fegt. Ska man säga någonting så säger man det själv. Ja, vi söker SAS ledning också naturligtvis. Tack snälla för att du kom hit och pratade med oss idag. Tack.